Maria säljer tårtor. Hon har hållit på med det ett tag. På sista tiden har hon experimenterat lite med priset. Och hon har börjat se ett mönster. Maria har märkt att när hon sätter ett väldigt lågt pris, då är det många fler som köper tårta. Och när hon sätter ett högt pris, då är det många färre som handlar av henne. För att se det här sambandet ritar Maria ett diagram på y-axeln sätter hon pris. Och på x-axeln, hur många tårtor hon säljer. Vilken kvantitet. När hon markerar de observationer hon har gjort bildar de en någorlunda jämn linje som lutar neråt. Den här linjen beskriver ett samband mellan pris och kvantitet. Det sambandet är efterfrågan på tårtor Maria har märkt en sak till. På helger och högtider, när folk verkligen vill ha tårta och är beredda att betala lite mer för dem, då är det också fler som är ute och säljer tårtor. Det här blir också ett samband. Ju högre pris det går att ta för en tårta, desto fler blir det som är villiga att baka tårtor och stå och sälja. Och det här sambandet är också mellan pris och kvantitet. Men det beskriver inte efterfrågan, utan utbudet på tårtor. Och utbudskurvan, den lutar uppåt. Ett högt pris leder till att det finns många tårtor att sälja, ett stort utbud. Ett lågt pris leder till att det finns färre tårtor till salu, ett litet utbud. Så länge det är fritt fram att köpa och sälja tårtor som man vill, och så länge som Maria och de andra tårtförsäljarna får sätta vilket pris de vill på sina tårtor kan du vara ganska säker på att priset kommer hamna här och att antalet tårtor som säljs kommer hamna här. Det här diagrammet beskriver marknaden för tårtor på Marias gata och just nu är den marknaden i jämvikt. Utbudet balanserar efterfrågan. Alla som är beredda att producera tårtor till det här priset, gör det. Alla som är villiga att köpa en tårta till det här priset, gör det. Och alla tårtor som bakas går åt. Vi kallar sådana här samband mellan utbud och efterfrågan för en marknad, även om det inte är saker som säljs i marknadsstånd på en gata. Det finns en marknad för begagnade bilar och där finns samma samband. Sjunker bilarna i pris så är det fler som vill ha. Och om folk är beredda att betala mer för en bil så kommer fler vara villiga att sälja. Det är inte bara saker som handlas på en marknad. Ta arbetsmarknaden. Utbudet, det är alla som jobbar. Höjer företagen lönerna, alltså är beredda att betala ett högre pris på arbete, så är det fler som kan tänka sig att jobba. Och tvärtom, om de som arbetar kräver ett högre pris, lön, så kommer företagen inte anställa lika många. Det finns en bostadsmarknad där utbudet är alla hus och lägenheter som någon kan tänka sig att sälja eller hyra ut. Och efterfrågan är alla som vill flytta dit och skaffa någonstans att bo. Olika marknader fungerar på lite olika sätt. Den här modellen med utbud och efterfrågan är grunden i alla marknader, men den ger inte hela bilden. Ta tårtorna till exempel. Det är ju kul med tårta, om du har råd. Men du klarar dig bra utan också. Arbete och bostad däremot, är något som alla behöver. Därför är de marknaderna något som de flesta länder väljer att påverka genom politiska beslut och lagar. Det är inte lika vanligt med politisk debatt eller nya lagar som handlar om tårtor.